Okay, nästa. Oj, jag fick inte det. För A nu då, det är en kvadratring, så A minus B. I kvadrat är ju A upphöjt till 2, subtraherar jag med 2AB, och därmed B upphöjt till 2. Så i A, så det ser ut så här, 5x i kvadrat, subtraherar jag med 2 multiplicerar med A, som är 5x, multiplicerar med B, som är 0,3. Och därmed 0,3 upphöjt till 2. Så har vi 25x upphöjt till 2. 10 multiplicerar med 0,3, det är ju 3x, och därmed 0,09. Okej, även B är ju kvadrering, men på annat sätt, där har vi A plus B istället. Så har vi i kvadrat där, parentes i kvadrat. Så har vi A upphöjt till 2, och därmed 2AB, och därmed B upphöjt till 2. Så för B nu då så har vi 1 upphöjt till 2, och därmed 2 multiplicerar med 1 multiplicerar med 10x, och därmed 10x i kvadrat. Parentes där, jätteviktigt. Så 1 plus 20x, och därmed 100x upphöjt till 2.